Ja, säger man 4-0 här i Skandinavien, tredje raka segern, en perfekt vecka. Kan du berätta lite om matchen? Ja, men vi spelar med bra fart, vi kommer ut och har bra självförtroende, städar upp bra i egen zon och framför kassen. Så ja, Rifalk fortsätter göra ett fantastiskt jobb i målet och stänger ner totalt. Så, ja, men det är ett bra lagarbete där och väldigt tajta defensivt. Och ja, andra perioden så får vi då släppa loss lite i offensiven också. Så det, vi förtjänar att vinna idag och det var en bra vecka, ett bra avslut. För egen del, du visar vägen, 1-0. Riktigt snyggt avslut, frispelade Sar, eller 2-1 där du själv avslutar. Och sen 2-0, ännu snyggare avslut. Jo, det var skönt. Vi har sagt till kedjan att vi sista matcherna har vi inte riktigt hittat energin och hittat den kemin. Så ja, vi är tillbaka till grunderna och jobbar hårt och då sitter det i ryggmärgen och kemin kommer fram igen. Så får bra passning av Sar i början och sen Dennis skymmer fantastiskt bra på andra målet. Så det var skönt att det släppte lite. Ja, sen ger du Sar en snygg passning i powerplay till 3-0. Ja, precis. Nej, men vi har bra varianter i powerplayet och egentligen så vet jag inte varför Daniel var i mitten, han ska ute på kanten, men fick utnyttja det och Frölunda sätter bra press så man får ta det de ger. Så vi hittar en bra lösning. Skönt att Frölunda hade ju plus statistik på oss inför den här matchen. Det är skönt när du är lika i alla fall inför ett eventuellt slutspelsmöte. Ja, precis. Nej, men vi gillar att spela mot Frölunda. Kan spela med hög fart och ja, deras spel passar oss rätt bra. Tycker det är roligt att möta de bättre lagen. Så, det var roligt att spela idag och gött med vinst i Göteborg. Okej, tack så bra. Grattis. Tack så mycket.